vet inte heller. Till tunneln. Vilken tunnel? Det finns jättemånga tunnlar. Okej, vi kör, jag vet inte. Jag var inte riktigt vi kommit dit. Ja, men vi kör någonstans där du tror att vi kommer. Så kan vi... Låt oss lägga ner till vänster. Ja, kör du bara, du hittar. Kör du bara, du hittar. Jag tänkte att jag hämtar. Jag får det, Kina.